Bra. Ja, hon börjar svara upp med lite mer sparka nu. Jag ska fortsätta gå framåt. Tekniken ja. Johanna ser ut som just nu. Jag gick hon in en armbåge, Johanna. Johanna då rätt som satsade på armbågen där för att försöka få det här kuttet. När hon märkte att Jessica var stark i boxning. Precis. Det är en del av sporten. Man får inte riskera synen på något sätt. Nej, det vill man ju verkligen inte göra.